Ja, berätta, vem är du? Simon Eklund. Simon Eklund. Ja. Och du har fått äran att hoppa i stora backen, första hoppet. Ja. Hur känns det? Ja, så coolt. Så jäkla häftigt. Nej. Ska bli kul. Grymt, lycka till. Tack. Toppen. Ja grabbar, hur känns det? Första hoppet? Ja, vad grymt. Ja, bra. Fint då. Helt fantastiskt. Det är obeskrivligt.